can do it. You can do it. Yo. Jag var så glad att få signera skivorna som jag hade med mig. Ja. Oh, what a nice young man you are. Nice. Ja, ja. Tack, tack. Allt är relativt. Ja, men precis. Young man. Nej, hon är då supertrevlig. Linda Gay Lewis från... Ja, vart är hon ifrån? Jag tror hon bor i Austin. Yes! Jag är typ där! Gör du det? Jaha, där. Nära. You are nice to me. Oh, thank you very much. Nej, hon tyckte det var kul att jag hade flera av hennes skivor. Så jag behövde bara köpa en. Jaha, det här blir det. Jo. Oh, but you need my Christmas CD. För Christmas? Nu tyckte jag behövde hennes julskiva. Jo, den är komplett. Ja, du tappar dem, ja. Ja, det är det som är grejen kanske. Alltså, det var då kallt. Ja, det var kallt. Jäklar. Som de är Harlem Globetrotters. De har också väldigt starka fingrar alltså. Jo, jag ser, här finns det potential. Krampa fingrar. Ja. Vad händer med kameran? Det är helt nätt.
revidera plankorna. Ja. Det är nog tunga plankor. Yes! Snyggt, snyggt, snyggt! Hehehehe